What's up allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag har jag 9-0 med mig hemma hos mig. Idag har vi varit och badat lite och fikat och käkat mat. Men vi tänkte också att vi ska spela in en video. Tanken är att jag ska styra musen och Nino ska styra tangentbordet. Ja. Eventuellt att vi switchar, kör en switcheroo mitt i också. Ja, men kanske, ja, kanske inte mitt i, men vi får se. Ja, men alltså om vi dör menar jag och kör om en ny runda då liksom. Så vi får testa båda på båda platser. Typ. Ja, det kan bli bra det här. Det kan bli riktigt roligt. Vi får se hur synkade vi är om vi tänker likadant. Ja, precis. Du har ju ljudet också. Jag har ljudet. I mina hörlurar kommer jag ju höra. Men jag har ju även den här grejen där man ser fotsteg. Ja, i och för sig. Så det kommer ju kunna hjälpa dig lite grann i alla fall. Sen vet jag att ser du för mycket. Jag ser tillräckligt. Önskar oss lycka till. Glöm inte tumma upp, glöm inte prenumerera och glöm inte kolla in båda oss på Twitch där vi streamar nu för tiden. Både på 9-0 och på Jastank TTV. Ja. Jag ska byta namn, shut up. Vi hoppar rätt in i en match. Ja. Det här kommer bli asjobbigt. Du får ju bygga mig. Men jag kan inte bygga. Vad har du bindat på? QEC. Jag har Q i vägg. Ja. F ramp. Nej, jag plockar ju upp saker med. Nej, jo. E. Nej. Åh, shit. Jag tror att vi är tillräckligt synkade för att vinna en match. Vinner ju inte ens när du spelar solo. Bagdad. Bagdad. Vi hoppar Bagdad. Det här kommer gå. Ja, det kommer inte gå bra. Men det kommer bara vara för att det inte är mina binds. Mm. Annars hade vi vunnit. Annars hade vi vunnit. Det är det här vi ska säga efter vi har dött. Du drar utanför. Nej. Han var lite snabbare. Okej, vi tar andra huset. Spring. Han kommer bara springa rätt igenom och ta. Ta upp det. Från. Han är uppe va? Ja. Eller det vet ju inte du. Du hör ju inget. Jag ser han ju. Går igenom taket. Han gick ner. Han är så låg. Nino. Vi måste hålla in skift med att få sprinta. Fan, jag håller in skift. Jadå! Nice. Vi måste fan vara match med. Vi är bra på det här. Vi är grymma på det. Så vad är det som händer? Oh, pump. Ja! F. Och sen ettan igen för att plugga bort dem. Och SMG. Den måste du ta upp så vi kan byta. Eller ja, du får ha de här som du vill ju. Ja, jag brukar ju köra typ på tab. Nej, allt menar jag. Ha din allt. Shotgun på tvåan, SMG på trean. Och den där. Så ja, brukar jag. Ja, det är bättre att du kör så då. Ta det försiktigt. Det är det sjukaste någonsin. Att du vill slå den här. Springer runt trädet flera varv. Du måste ju säga något. Du måste ju ha lite mat så vi kan bygga lite ramp eller något jävla. Du får se bokstav så bara kör jag. Ja. Jag vet inte vilken som är vilken. Efter trappa. Ja, precis. Big fight. Ammo! Ammo! Lite ammo är bra. Tänk om vi får kill record här nu. Shotgun-bulor behöver vi. Nej! Fel knäpp. Det var till. Det är någon här, det är någon här över oss. Ja. Tror du de hörde oss? Kanske.
Han är nere på marken, utanför fansen. Jag går ut. Ta armarboxen här. Gå ut framsidan. En bakboss. Missade! Nej, missade igen! Jag springer ut. 90. Ja! Oh, ja! Det är bara att löpa bara. Oh my god, alltså så synkade. Så jäkla enkelt spel alltså. Varför gör vi inte alltid så här? Jag får ju komma hit varje dag ju. Ja. Nu har vi slått mitt killrekord ju. Hur långt har vi? Vi har en bit att springa. Vi har en bit, ja. Mm. Så vi får nog hinna på det. Jag dricker så länge. Ja, gör det! Lugnt, jag springer åt oss. Ja, det är bedörlig. Vi bygger upp oss på slipstreamen. Vi har 30 sekunder. Jag tänker nästan att vi springer hela vägen. Tror du vi hinner? Ja, det tror jag. Okej. Okay. Annars har vi den där sen. Ja, okej. Okay. Sant. Mest för att det ska ta lite tid och folk ska dö och... I hear you. Där är en. Ja, vad händer? Jag vill chilla, han har ändå sniper alltså. Han kommer... Han kommer ju börja bygga upp direkt. Det är lite spännande. Ja, så står vi helt öppet och diskuterar. Ja. Jag laddar om här. Ja, det var. Oh, flög det. Oh, han sniper i luften med, vet du. Ja, oh, shit. Han är hardcore. Han får vi passa oss för. Han bara missklickar egentligen i luften. Borta. Ja, vi sticker inte dit. Nu håller vi oss undan. Nu har vi fått 2 kills. Det är 1 kill var. Ja, ja, ja. Hashtag en kill var. Ryp lite, kan vi se var han är. De är precis bakom huset. Spring kvar, spring kvar. Där är ju nu honom dött. Jarro! Tre kills! Ner! Ta sniper då. Vad är det som händer? Vänta, så tar vi den med en drumgun. Så jäkla sjukt. Vi får med de minisarna. Let's go! Det är någon här. Eller? Var det? Jag tyckte jag såg på... Okej, vi drar. Det var typ någon som flög upp, eller? Det kan det ju ha varit. Ja, det är uppe. Det är någon här uppe. Ja, det var det. Bara dra in i cirkeln. Det är nu från minisgrejerna. Ja, den är till vänster. Ja, jag ser. Ställer oss här uppe då, på berget eller? Nej, okej, jag har massa som skjuter. Här typ. Bygger in oss. Kul. Ja. Alltså, så synkade. Det är helt sinnessjukt. Det går mycket bättre än vad jag trodde. Ja, faktiskt. Eller trycker jag på G. Smyg. Ja, det är bra. Vi är mitt i cirkeln dock. Ja, det är inte bra. Jag måste. Ska vi bygga upp en liten one by one då, eller? Okej. Okay. Knappar. Vänta, vi tar dem. Den menar. Kul. F. Kul. Good enough. Du kan slå sönder den om du vill. Okej, okay, F. Vänta, så tryck ettan typ. Då tar vi fan den alltså. Lucka. Ja, jag råkar gå. Ja, det är lugnt. Bara vi dricker den alltså. 200 HP och 3 kills. 8 kvar. Ser någon vara här borta va? Ja. Detta håller. Ja, jamme. Där nere. Yeah! Oh! Men det gick jättebra. Alltså topp 10. Det är sjukt. Topp 10, 3 kills alltså. Alltså vi kom 8 med 3 kills. Det är sjukt. Okej, okay, ska vi switcha? Ja, det kan vi göra. Hoppa back then.
Jag tänkte Bagdad, inget annat. DM. Alltså vi har hört så många olika namn på det där. Ja. Någon säger Jerusalem, någon säger Mexiko, någon säger Bangladesh. Alltså Bangladesh är en asiatisk... Ja, jag menar, det här ser ju inte alls asiatiskt ut. Nej, Mexiko är ju bättre i så fall. Ja, precis. Taco taco var det nu. Ja, taco sagt... taco. Vad har vi hört mer? Ja, det har varit många namn alltså. Ja, väldigt många. Bagdad och inget annat. Alla säger olika, känns som. Lämna en kommentar på vad ni kallar detta stället. Mm. Det är kul att höra hur många olika vi kan få fram. Precis. Men det är någon här, höger, höger. Bygg då! Jag tror vi skulle börja skjuta. Nej! Okej, vi måste prata lite mer. Du får ju prata. Jag tänkte vi skulle skjuta honom och så... Bygg då! Jag bara switchade mellan vägg och grejer. Okay. Where's my weapon? Du vill bara ta utkanten på Mega Mall och se. Okej, där är jag. Nope. Run away! Jag scrollar fortfarande när jag byter vapen. Jag måste ta bort det ifrån scrollen. I don't want to. Bad Nino. Fast jag scrollar också, fast bara till snipen på sexan. Fortfarande. För jag har så här i musen, så är det va. Så blir det alltid rätt, typ. Av någon konstig anledning. Okay. För mig. Jag vet ju exakt hur det ska kännas i fingret, hur många scrolls liksom. Det låg en annan AR där, jag vet inte om du gillar AK'n eller AR'n bäst. AR, i stället på. Hitåt. Jag byter! Båda switchar 600 gånger. Vi tar duo till en helt annan nivå. Ja, ja. Det här är enkelt. Där är den. Var? Där ja. Dutta bara. Easy clap, easy clap. Hej med Dino! Oh, två träffar. Nu har han någon sniper. Nej! Han kommer pusha oss, Nino. Ska vi dra? Ja. Rätt ner i denna bakom oss här. Upp igen, upp igen. Rätt upp. Och sen flyger jag på bara. Vi klipper bort detta. Där, kolla. Ja, jag ser han. Bra träff, aima. Så ja! Så ja! Så ja! Det har vi en sniper ju, ska vi ta den istället för rocketen? Ja, lätt. Nu har du jump pad, grön AR. Ner i källaren och gömma oss. Det var rätt bra att vi fick silence-snipen också. Oh! Driver du med mig? Driver du med mig? Det är två där, Mir. Nej, han stannar. Jag tror han men det är lugnt. Vi är precis innanför stormen med. So far so good. Han där är ju byggmästaren. Åh, det är träff! Jag trodde det skulle ta huvudet! Jag trodde verkligen det skulle bli träff där, alltså. I huvudet. Höger sida. Han stack, ja. Spök. Och han sticker efter. De skjuter. Det är till om du ska bygga. Ja, nej, jag tänkte vi springer runt. Ja. Vi måste ju in mot cirkeln. Ja, precis. Fast det är till vänster här fortfarande, eller? Ska vi ta hans jump här och sticka?
Ja, de sniper nummer. Nej, den är kanske eller? Ja, den är ladd. Ja. It's all good. Ja, de är där nere, va eller? Där under precis. Och där borta. Ja. Där har vi ju nära till. Vi bara drar rätt in i cirkeln eller? Så synkade det. Upp på berget då. Höger, höger. Oh! Så, ja. Välplanerad landning. Ja. Fler som kommer, fler som kommer. Ha! Genom fönstret! Nej! Sjunde plats. Eller sjunde ja, plats sjunde. Då. Ja, men det är fan bra jobbat ändå. Det är skitbra. En kill. Bra spelat. Detsamma. Nästa gång du kommer kör vi igen. Ja, absolut. Tack så jättemycket allihopa för att ni har kollat. Som sagt, glöm inte att kolla in oss på Twitch 9o och Jawsdank. Kommer länka båda i beskrivningen. Tumma upp, inte livestreamen, utan videon. Och glöm inte att prenumerera om ni är nya. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Ha det gott, hej. Hej då!